Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte berätta lite grann om hur jag använder Google Drive och Google Kalkylblad för att hantera bedömningsmatriser för mina elever. Det är ett sätt jag tycker är smidigt och jag har dessutom byggt ett antal skript som hjälper mig att hantera de här matriserna på ett smidigt sätt. Så, mina skript, jag tänkte berätta dels väldigt lite om de här matriserna i allmänhet men sen hur jag använder mina skript för jag tänker att det här är något som fler kan ha glädje av. Jag använder någon form av masterkalkylblad för att samla ihop alla matriser för mina elever. Och här är då en lista över det. Just nu är det bara ett kalkylblad inlagt, en matris inlagd. Jag gör det här som ett exempel. Jag ska göra det mer på riktigt ikväll. Men om jag följer den här länken här så kan vi se hur det ser ut. Det här är bara ett exempel. Här har vi en matris för en elev. Och vi kan se att jag har ett avsnitt här för förkunskap och jag kan hålla reda på vad eleven kan. Sen samlar jag betygsunderlag för olika avsnitt i kursen och olika förmågor. Sådär. Och sen så kan jag hålla reda på säg, inlämningsuppgifter eller andra saker också. Det behöver ju inte vara bara betygsunderlag jag samlar in här och håller reda på. En av vitsarna med det här är att jag kan dela det här med eleverna så att de har en länk till sin matris så kan de se liksom vad som händer och vad de behöver träna på och sånt där. Och det tycker jag att Google Drive är jättebra för. Här kan jag då se om vi jobbar med linjära funktioner så kanske jag märker att Aysan har hon är duktig på problemlösning. Så att jag märker att hon löser problem som innehåller flera begrepp och ganska komplexa. Då kan jag för hand gå in här och grönmarkera och säga att det här funkar bra. Jag kan skriva kommentarer också. Visat på lektion 2013-05-15 till exempel. Så jag kan komma ihåg det själv någon gång senare. Sådär. Men vanligtvis när jag jobbar med de här så gör jag inte det med kalkylbladen eller de här matriserna en och en. Utan jag gör massuppdateringar. När jag har haft till exempel prov. Och då jobbar jag på det här viset. Att jag har en flik i mitt masterkalkylblad. Ett för varje avsnitt brukar jag, men det gör man precis som man vill. Och sen så säger jag, nu har vi jobbat med linjära funktioner. Och jag har markerat vissa saker för eleverna under kursens gång här. Men nu har vi haft ett prov också och jag har suttit och bedömt prov. Och de här grejerna som jag grönmarkerar nu, det är det som man har haft möjlighet att visa på provet. Då kan jag göra så att jag markerar, klickar och drar, markerar allt det här som jag säger att det här har man haft chans att visa. Och sen går jag upp i en meny här. Som då, här finns alla mina skript som jag har gjort. Och sen så säger jag Unlock Selected Cells. Det betyder att alla de här rutorna i matrisen blir upplåsta för mina elever. Det betyder att de blir rödmarkerade. Så att du har haft chans att visa det här. Du har inte visat att du kan det än. Men du har haft chans att visa det. Och vi ser här de grejer som var gröna redan. De blir inte överskrivna och blir röda utan de behålls. Sen går jag igenom proven och säger, till exempel nu ska vi se, när jag tittar på hur problemlösningen har gått så kanske elever som har klarat A-nivå, E, C och A, kan jag gå hit, markera de elever i min elevlista här som har klarat det med ettor. Nu är det bara en elev men du får tänka dig resten. Så går jag hit, markerar alla tre. Och sen så säger jag, gör de här cellerna okej. Okay. Då går jag igenom alla matriser för mina elever. Här kan vi se Aysans matris och den kommer bli grön där. Så slipper jag gå in i var och en av de här matriserna och uppdatera. Det är ganska skönt. Så kan jag jobba vidare med det. Kanske så de som inte tog A-nivå kanske tog C-nivå. Då kan jag markera de som har C-nivå här på problemlösning, ettor. Och sen uppdatera alla deras matriser. Där. För olika grejer. Sen då och då. Eller det här är det viktigaste tycker jag. Med de här skripten här sättet att jobba. Sen finns det en annan grej som är ganska skön. Och det är möjligheten att sammanställa resultat. Om jag vill kolla hur ligger eleverna egentligen till här på. Säg E-nivå kunskaper. För de tycker jag är viktiga kanske då. Då kan jag markera det jag är intresserad av. Klicka och dra. Och säg. Vad har vi nu då? Count cell status. Klick. I min elevlista här nu. Klick. Så får jag resultat som visar. Ja.
Här var det en grön ruta, två röda rutor. Så finns det möjlighet att ha gula rutor också, men det tar jag inte upp här nu. På sån begränsad tid. Och då kan man se vilka elever som man behöver kanske kolla närmare på och följa upp och sånt där. Utan att behöva öppna och kolla i varje matris, för det kan ta lite tid. Så, om du tycker att det här verkar intressant. Sen finns det flera saker man kan göra. Så här. Du kan skicka mail till eleverna så att de får länkar till sina matriser. Det finns möjlighet att sköta lite grann feedback-dokument för sina elever så att man kan skriva kommentarer där. Håller du på med matte så kan det vara intressant att veta att det går att koppla ihop det här med Khan Academy. Så att man kan grönmarkera vissa rutor baserat på vad eleverna lyckas med på Khan Academy. Och läsa av det automatiskt. Det jobbar jag med. Om du tycker att det här verkar intressant så kan du kolla in den här länken. kursplanering.se/studentmatrix. Alltså elevmatriser eller så. Där finns det länkar, det finns introduktionsvideor, lite guider och sånt där. Och det finns ett startdokument som du kan ta och kopiera för att komma igång snabbt med de här skripten och det här sättet att jobba med matriser. Hoppas att du tyckte att det var lite intressant. Det tycker jag. Om du är nyfiken, det här är en uppvärmning jag gör för presentation ikväll på Teach Meet i Stockholm Waterfront. En konferens som hålls där. 7 minuters presentation får man. Och jag har hållit på i lite knappt 7 minuter nu. Så att jag stannar här och ger plats för frågor. Tack så mycket. Vi ses i en annan video. Hej då!